klar att animera så jag startar Whittle. Och jag börjar med att trycka på plusknappen för att skapa ett nytt projekt och ger det genast ett namn som gärna får vara elevernas namn i gruppen. Jag klickar på själva projektet för att öppna det. Och jag kan börja med att lägga till bakgrundsbilden genom att trycka på Add. Jag går till Add Saved Photo och går till den bild som jag hade fotograferat. Med två fingrar kan jag ändra på storleken och ändra platsen på bilden. Två klickningar och Lock Image så rör sig inte bilden. Pennan kan ha tre förhandsvalda storlekar. Jag väljer A, B, C och väljer tjocklek och genomskinlighet för varje alternativ. På samma sätt så kan de fyra färgprickarna ange vilken förhandsvald färg jag vill använda. Undo tar bort det som jag hade nyss ritat, så jag kan backa för att få bort sånt som har misslyckats. Nu ska jag börja rita, så jag väljer pennstorlek och färg. Efter det väljer jag Select och ritar en ram eller ett område runt musen. Och med den här ramen eller område så kan jag flytta på det som jag har ritat. Märk väl att den är genomskinlig. Nu ritar jag på nytt men börjar med att rita fyllningen och lägger till konturen. Och jag väljer igen Select, ritar ett område runt omkring det och nu kan jag flytta det. Nu syns inte bakgrunden igenom. Jag börjar med att banda, trycker på Record och medan jag pratar, berättar historien så kan jag rita eller flytta. Flip Ink så roterar bilden. Jag kan pausa eller stoppa. På View tittar jag hur slutresultatet blev. Och det är klar, sparar jag på kamerarullen eller skickar det som e-post. Det finns också andra sätt att få videon sparad.